Ja, kära vänner. Då har vi kommit till slutet på den här veckan. En fantastisk vecka skulle man kunna säga. Den har varit händelserik. Och det blir bara värre. Man kan knappt tro att det är sant faktiskt. Det är helt otroligt, det måste man ju säga. Och någonstans så får man en känsla av att det håller på att konvergera. Det håller på att dra ihop sig. Det ser ut som allting ska landa i ett riktigt Aspes moment, alltså. All skit på ett ställe helt enkelt. Vad kan det vara för något ställe egentligen? Det här är ju fantastiskt. Tänk att få uppleva det tillsammans med er. Jag är faktiskt tacksam för det ska jag säga. Inte minst i det här läget. Otroligt, det måste jag säga. Och vi skriver den 11 i tredje 2022. Fantastiska tider. Och när det är fantastiska tider, ja, då är det som alltid slut på en vecka och fredag. Och då är det dags för ett fredagsmys. Ja, hur egentligen är det med det här folkbildningsprojektet? Finns det ett folkbildningsprojekt överhuvudtaget här egentligen? Finns det någon kraft bakom? Någon som försöker få människor att förstå, att kanske värdera om sina känslogrundande värderingar? Kan det vara så? Det kan det vara. Så är det faktiskt. Och vi har kommit så långt att man i amerikanska medier, alternativmedier, nu har kommit på att nej, men det är nog så att Xi Jinping och Donald Trump och Vladimir Putin tycks ha ett gemensamt problem, och de har faktiskt kommit på det själva också. Otroligt. Fantastiskt. Det finns en bild. Ja, det känner ni till. Det känner ni till. Men vi kan väl börja med att tacka för allt ni gör för det här. För det är ni som är själva grejen i det här. Ni är både verktyget, medlet och vägen helt enkelt. Det är oss det handlar om tillsammans. Det är vi som utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och genom att föregå med den typen av föredömlighet. Så är det. Och det gör ni hur bra som helst. Så ett stort tack också för gåvor på Swish och Patreon. Och ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är naturligtvis väldigt, väldigt viktigt i det här läget. Och ett stort tack för att ni hakar på telegramtjänsten naturligtvis. Föreläsningsturnén börjar nu här, och vi har börjat röra på oss, och därför är det en lite annorlunda miljö här. Och ja, det är helt otroligt. Det ska bli väldigt roligt att träffa så många av er. Och det är ju en fantastisk uppslutning faktiskt. Redan innan. Det är nog helt otroligt. Det är jätteroligt. Och som sagt, anmäl er i mån av plats då på de platser som ligger nära er till exempel. Då. Annars får ni åka längre. Helt enkelt. Jätteroligt. Ja, och här i Sverige kan vi väl börja med då att då har polisen gjort klart att man tar ställning helt enkelt i politiska konflikter i den här Ukraina-frågan. Och man klargör ju också grunden lite grann då att det, i och med att man förlänger den här militära insatsen för Ryssland då, och det kan ju inte möjligtvis ses som någonting som är så där helt lyckat ur ett ryskt perspektiv. Det måste man ju kanske tänka på och sätta ur perspektivet vad det här är för någonting egentligen då. Det som svenska medier med ganska stark vilja undanhåller befolkningen, och det är naturligtvis meningen också att det här ska rulla in utifrån, om ni känner igen begreppet så att säga. Det ska göras klart för den svenska befolkningen att de här medierna, de är ingenting att lita på. De gör ingenting för befolkningens bästa i något som helst sammanhang, och det har de aldrig gjort. Åtminstone inte sedan tidigt 30-tal, alltså de här tidningskrigen med Hjörne och så vidare. Det är så den bistra verkligheten ser ut för Sverige. Ja, vad gäller det politiska ställningstagandet i förhållande till den djupa staten då och svenska polisen, så ja, det lämnar ju inte så mycket tvivel inför vad som
oundvikligen komma skall i det här. Det är ju inte mycket att be för. Och man har ju flaggat för det här 2%-målet då när det gäller försvarsbudgeten i förhållande till BNP. Och det kan man väl, utan att vara allt för genialisk, räkna ut att det har nog att göra med att ingen ska kunna säga nej på grund av att man har för låg försvarsbudget, så att säga, när det gäller ett deltagande i NATO. Och som sagt, men man ska vara väldigt försiktig när man önskar sig saker här i världen i de här tiderna. Önskar sig saker utifrån att man lever i en falsk föreställningsvärld. Det kan ju bli väldigt olyckligt om någon har kommit på det här och spelar ut det då, så att säga. Det skulle vara förargligt om det kom en massa amerikanska soldater här på svensk mark. Det vore ju väldigt olyckligt, kort sagt. Och jag tror att man får ju liksom passa sig lite grann för den delen. Ja, det skulle kunna vara så alltså. Mm. Och skulle det sedan upptagas alltså att det har förekommit valfusk alltså i USA. Och dessutom finns det svensk inblandning i det här i och med telekominfrastrukturen inte minst. Ja. Ja, det är ju som det är. Och det här Ukraina-historien, alltså det, ja, det här med att leverera vapen dit, det var ju synnerligen illa ansett av Ryssland. Det är konstigt. Ja. Jag vet inte om... Det verkar precis som man har blivit spelade. På något märkligt vis. Eller? Jag vet inte det. Ja, jag tror det. Så här på fredag. Solsken och allting. Yes. Och det går bra i hockeyn och så vidare. Ja. Mm. Men det här bygger ju alltså på att finns det en sån här koordinerad strategisk planering överhuvudtaget? Gör det det då? Och finns det någonting som tyder på det? Eller finns det saker som inte tyder på det? Är det liksom bara önsketänkande från konspirationsdårar i största allmänhet? Jag vet inte. Får vara en bedöma själv alltså. Mm, men den kognitiva dissonansen, den finns där i alla fall. I en rad olika sammanhang, så är det ju. Mm. Av någon anledning. Jag vet inte. Kanske, ja. Vi svenskar vet bäst kanske. Av alla på hela jorden genom alla tider. Det kan vara så. Förvisso. Ja, det här med polisiär verksamhet, det är naturligtvis någonting som kommer att hamna i blickfånget. Och det är ju tur att de har köpt mycket militärpolisbilar, och det blir ju väldigt bra då alltså. Vi får hit massa NATO-militärer alltså. Så, för de har ju militärpolis och sådana verksamheter i en helt annan omfattning än vad Sverige har. Och det kan ju vara praktiskt att vi har köpt många bilar då. Så där kan man ju tänka sig att någon har tänkt på då. Och ja, man vet ju inte helt enkelt. I Indien, om vi hoppar uppåt lite i regionerna då, så kan vi konstatera att en helt vanlig dag när kommunen byggde spritfabrik. Det kan man ju tycka låter lite illustert, men ja, det är inte så dramatiskt, utan det är helt vanlig indiska i Norrland alltså. Utan den blev 19 miljoner dyrare än planerat, och det var helt osannolikt alltså. Och det har att göra med någonting som heter SKIFU, alltså det är Sundsvalls kommuns investerings- och företagsutvecklingsbolag alltså. Det där är en fantastisk tillställning. Det är inte ett öga torrt en enda dag i veckan alltså. Där kan man snacka om institutionaliserad korruption big time alltså. Det är fantastiskt. Jätteroligt att se. Eller kanske inte så roligt att se. Varför har ingen gjort något åt det då? Nej, därför det kan ju bero på att halva bygden är inblandad. Det är ju ingen som klagar. Nej, det är så där det kanske går till här. Hur ser egentligen ekonomin ut i Sverige? Vet man det uttaget? Eller är den här institutionaliserade korruptionen så utbredd så att egentligen vet ingen någonting om någonting i de här sammanhangen? Och då har vi ändå bortsett från den detaljen med att betalningsmedlet faktiskt är i sig själv behäftat med ett pris för sin blotta existens i ekonomin. Det kan man snacka om ett luftslott byggt av luftvirke rent ut sagt. Det där är ju spännande. Och det kommer naturligtvis att visa sig, och det kommer ta en ände med förskräckelse naturligtvis. Det finns inget annat. Det går inte att mjuklanda det där på något bra sätt. Det är helt omöjligt alltså. Så det blir ju väldigt spännande. Det blir spännande tider som kommer nu helt enkelt. Men å andra sidan finns det ju så här också. Det finns ju mycket, alltså det här med immaterialrätten. Det har ju de flesta börjat fatta nu att det där är ju kalanka alltså.
Och det har ju kanske är få saker som har hämmat samhällsutveckling så mycket som just den delen. Och det kan man väl kanske möjligtvis räkna ut då också, att om det här blir så att säga mera tillgängligt för gemene man nu, så ja, då är ju situationen en annorlunda. Det kanske finns ja, läkemedel till exempel som har helt andra effekter än vad som har varit känt. Det finns många saker alltså. Det kanske finns ja, så att säga, teknologiska landvinningar som förändrar stora delar av samhället på en gång. Det vet man ju inte. För om det är enskilda vinstmaximeringsintressen som har styrt det här, då har ju de så att säga främst sett till sitt eget gottfinnande. Och de har ju inte brytt sig så mycket om samhället. Det är ju liksom så, det måste man ju acceptera i det här läget då. Och, men det står alltså fantastiska tider för dörren ur en rad olika perspektiv som vi faktiskt inte har pratat om, men vi får ta en sak i taget helt enkelt. Det viktiga är nu att folk så att säga kan förenas kring vad som utgör en gemensam problemformulering. Och därifrån kan vi börja adressera de problem som vi faktiskt står inför och ställs inför framgent. Det är viktigt nu, och det är liksom inte jättemånga andra sätt som står till buds. Alltså det är ja, sådär. Ja, Ukraina då ska avmilitariseras. Det är ju en viktig del i det här, och det ska göras neutralt, alltså till ett neutralt land. Och egentligen är det ju så här att neutrala länder kan ju inte rimligtvis egentligen behöva någon militärmakt på det viset. Är de neutrala och öppna och transparenta, så är det ju en fråga för någon form av världssamfund då, och hantera eventuella ambitioner att sätta sig till doms över de här neutrala länderna. Men tyvärr är det ju inte riktigt så det fungerar och har fungerat. Och det har ju hela tiden byggt på att man har konstruerat sådana här polariteter då, eller ja, kulisser där en är en ism och en annan är en annan ism. En motism, en antism då. Och det här är ju liksom ett ofog, och det här är ju gammalt. Det här har ju hållit på sedan länge. Och man kan väl säga så här att när man slaktade hedningarna då på vikingatiden för, och de gjorde de kristna då igen då i religionens namn, så är det ju nästan som man får känslan av att det var ju nästan som att man moderniserade det här styrverktyget då, för det var ju rätt fritt det där med asatron i den meningen. Och det är ju liksom ingen lyckad historia att hålla på och bete sig så överhuvudtaget. Det är ju inte särskilt humanistiskt stormaktsmässigt. Nej, men det blev ju så av någon anledning. I Ukraina då så är ju gammal svensk byggd också. Och där har vi en massa kopplingar i olika sammanhang. Inte minst när det gäller telekominfrastrukturen. Det är otroligt vad en del har varit flitiga faktiskt. Och de här tre särskilda sändebuden, ambassadörerna där. Fantastiska människor. Storartade filantroper nästan. Nej, det är de ju inte, men de är i alla fall stora humanister allihopa. Det är de ju. Det kan vi konstatera. Och bara det borde ju ha fått folk och liksom, nu ser de, nej, det gjorde de inte. Nej, det är inte bara jag som lider av den här åkomman, men jag tror att det behövs inte så mycket, alltså kommer alla att förstå allting. Det är någonting som vi lider av lite till mans. Och det är ju samtidigt det här med tålamodet. Man måste ha tålamod nu, det är det viktiga i det här. Tålamod är allt nu i det här. Och sen får man ha överseende med att många människor har klara problem med att förstå vad det är som utspelar sig runt omkring dem. För, och de behöver ingen uppmuntran att känna sig dumma. Alltså. Det kan man konstatera med glasklar visshet alltså. Det är helt säkert att det ligger där ändå. Liksom. Man behöver inte odla det så särskilt mycket. Och ja, de här, ja, vad ska vi säga, labben då och de kontroverser som är kring det här nu, det är ju mer eller mindre löjeväckande alltså. Och de förklaringar som kommer i, de här, i samband med det här, det är också mer eller mindre skrattretande bara. Det är liksom inte någonting annat. Och jag tror nog att vi inom en ganska snar framtid kommer konstatera att det här krackelerar snabbare än vad vi önskar oss alltså. Det hade varit bättre om det gick långsammare, för det här kommer gå väldigt fort.
vad det lider. Och när då till exempel Taiwan hamnar, eller ja, vi säger så här, när Kina lägger sig i det här, då blir det oerhört svårt inrikespolitiskt för Sverige att hantera det här. För det kommer inte gå att hantera det på samma sätt som man hanterar det här med Ukraina, fast det gäller exakt samma sak. Och det kommer naturligtvis att noteras. Att det finns en diskrepans där, alltså det finns ett delta däremellan. Det är någonting som vi kan vara helt förvissade om. Och där, om inte förr, kommer det att bli otroliga skillnader framgent. Och det kommer så att säga aktualiseras. Vad är det här för någonting? Hur kommer det sig att Sverigedemokraterna gör så här? Varför är de nu vänt på alla sina ståndpunkter som de har haft i sitt valmanifest? Det är ju ingenting som är kvar. De har inte hållit på så länge, men de har ju i alla fall klivit upp i samma nivå som socialdemokratin när det gäller det här med monarkin. Alltså det är fullkomligt häpnadsväckande. Jag är helt övertygad om att det är rätt många av för detta Sverigedemokrater som tycker att det här var det mest bedrövliga de har upplevt i politiska sammanhang. Och det kan man ju faktiskt förstå att de tycker. Men det är tyvärr så det är. Och det är inte bättre än så i det här landet. Det kan vi konstatera nu. Och ja, i Expressen så tar man upp den här frågan med Ukraina då. Det här är ju liksom en lite pinsam historia, därför att det här, de reguljära enheterna och för all del miliserna också sitter nu i, så att säga, en kittel då, då kan man säga då, om man tittar på från sidan då på det här, och är då omslutna och kringrända helt enkelt. Och ja, nu kommer man krympa avstånden här bara. Och ju mer man skjuter ut från den här kitteln, ju mer skit kommer det regna in. Det är liksom av, det är modus operandi som gäller här nu. Och när det gäller, ja, så att säga, indirekt eller den kapacitet som Ryssland har, det här är ju inte frågan om något krig alltså, utan det här är det mest skonsamma sättet att få dem att kapitulera. Helt enkelt. De är inte så dumma i huvudet som inte begriper att det här kommer bli. Och så kommer då lite såna här pojkromantiska berättelser då från Expressen. Och, ja, i skogen intill vad Ukraina kallar gråzonen sitter en soldat på en grön låda. Under tiden som eftermiddagstet värms över en kopp eller över en öppen eld. Det är ju lite grann som när Hasselböckerna nästan, fast det var ju mer lerigt och skitigt där, va. Ja, dödens larmfötter eller vad fan de hette och så vidare. Så där. Ja. Hans imponerande bänk är vad som på vapenmässor runt om i världen kallas den ultimata tankdödaren. En svensk utvecklad robot 57 eller en då. Runt omkring honom pågår en febril aktivitet. Vi är långt ifrån den uttråkade långa väntan som man kan se i många frontlinjer. Jaha, ja. Där ser man. Världen över alltså. Aha. Träd sågas ner och skyttevärn förstärks. Underjordiska rum där upp till 10 soldater kan tränga ihop sig runt en stor säng grävs. Ja, väggarna utgörs av trästockar och där gliporna har isolerats med skumgummi. Kievborna i skyttegravarna har bråttom. Vi vet inte när ryssarna kommer att attackera storskaligt. Det kan bli om 2 dagar, men kanske redan ikväll eller om en vecka, säger Viktor Sassin. Så mycket kan vi ju säga att de håller nog ut på det så mycket det går, därför att tristessen där inne kommer att börja bita. Det är så. Spänningen kommer att ta sin tribut. Och ju mindre lidande man kan åsamka i de här sammanhangen, desto bättre är det naturligtvis. Och det här handlar om att alla de här ditresta ligorna då, eller vad vi ska kalla dem för, de är ju där på lite märkliga grunder alltså. Och det här är någonting som ligger i analogi med den här kuppen då, Majdan, som arrangerades av den djupa staten genom det amerikanska utrikesdepartementet till exempel. Det är en riktig skitsoppa helt enkelt. Och det har finansierats som labb, eller de här, vad ska vi kalla dem för egentligen, det kemiska stridsmedelsinstanser. Alltså det har ju finansierats sånt från Gud och hela världen i det här. Lustigt nog också Hunter Biden, det är konstigt.
att han fanns inblandad i det här också. Ja. Men ingen känner till någonting av det här. Sverige har ingenting med någonting att göra. Han hyrde visserligen rum då i det här House of Sweden och de här bolagen som har varit med i den här soppan med att finansiera de här labben. De hyrde där också. Men det kanske inte hade någonting med Sverige att göra ändå då. Det var bara en tillfällighet kanske. Man vet ju inte. House of Sweden där. Jag vet inte, hur var det där egentligen? Kan det hänga ihop eller? Nej, det är nog ingen risk faktiskt. Det tror jag inte. Det är nog inte. Det är nog bara spekulationer. Ja, ja. Och det här är ju liksom lite tragiskt när Expressen gör så här. Och det handlar ju om att skapa en bild hos folk. Och i Expressens fall, som är då strategisk partner till CNN, så får man nästan tänka sig att ja, de håller på och knyter upp ett rep och undrar vem ska hänga i det här. Det är lite den analogin man får göra, tror jag. Och det är inte så mycket att göra åt faktiskt i det här läget. Det är som det är nu med den saken. Ja, trist men ändå alltså. Och ja, det är ju naturligtvis en del såna här försköningar eller förskönande omständigheter skulle man kunna säga. Och under torsdagen hävdade huvudstadens militärer att de hade förvandlat ytterligare 5 ryska stridsvagnar till rykande skrot. Alltså området var för oroligt för att Expressen skulle kunna bekräfta det. Jo, men Bagdad Bob fanns ju också, det är ju så i det här. Och det får man inte glömma, alltså, även om man var anställd av CNN också naturligtvis, men ändå. Och ja, man får tänka på att det här är ju liksom, handlar om opinionen, det handlar om optiken, det handlar om att människor ska få en bild, om en upplevelse av någonting som gör att de reagerar, som gör att de känner att de tidigare känslogrunderna, värderingarnas föreställningar faktiskt vilade på gungfly helt enkelt, nattgammal is och nu brast det. Ja, det är ju lite så där kan man tycka att det ska behöva gå så långt, men det är ju i alla fall någonting som är nödvändigt. Och Ukraina är då en failed state då, eller fallerad stat och lavererad stat som stat betraktat. Och det är liksom inte, det är inte någon demokrati på det sättet. Det är liksom inte okej egentligen då att man gör som Joe Biden gjorde. Och det här är ju någonting som hela världen har sett nu, men väldigt, väldigt många blundar för att låtsas som att det inte finns. Men verkligheten är nu en gång vad den är, och det kommer att bli enligt verkligheten som allting kommer att gå. Sager går bara så länge till folk förstår att det är sager, sen går inte det längre som berättelser om verkligheten. Det är bara så. Ja, trist historia kanske för många, men i alla fall då. Och ja, det här med svensken då och det här med den filosofiska materialismen. Varför gör man så här nu till exempel på SVT när, och tar upp det här då och säger att Bert Karlsson öppnar flyktingboende i Skara klart på fredag? Och utan att för den skull så att säga dra slutsatserna utifrån vad så följer nu, så kan man säga så här då i alla fall, att när vi träffade Bert på Almedalen 2015 då, och jag pratade med honom där, och menade han då att ingenting gick att göra åt rådande valutafinansiella system, och det är ju det liksom. Ja, det beror på vad man menar alltså. Nej, men om man tar bort och gör om det till något bättre, då är det ju liksom inte bra, men om man vill fortsätta att tjäna pengar alltså, då vill man ju ha det där man så att säga sitter på vinnarsidan. Men nu är ju Bert så gammal så han kanske tycker det spelar ingen roll då. Han kör så länge det går liksom helt enkelt. Och sen får man ju lag efter läge i vad som kommer då. Men nu är ju liksom inte riktigt, så kan man ju inte tänka kan man tycka då. På goda grunder naturligtvis. För det där är väl inget riktigt schysst sätt mot barn och så, är det det? Det tycker inte jag. Så jag tror att människans fortlevnad på lång sikt, alltså bästa möjliga utveckling, och det här tror jag är en bra vägledning. Det är det här med att en ska ha allt alltså. Jag är inte säker på att det är det bästa. Jag tror inte det. Men många tror ju det. Alltså, det är klart att det är liksom en närmast oöverskådlig
mängd människor som måste lära om och förstå att det här går ju inte i det långa loppet. När man väl har förstått vilka mekanismer som ligger till grund för vad i det här, då måste man ju också förstå att då identifierar man ju andras beteenden på liksom så fort då. Det är bara så. Och då håller det inte längre. Bert Karlsson må ju vara det ena eller andra, men att man hänger ut där nu i de här sammanhangen, att han då liksom öppnar flyktingboenden igen. Han är ju kärnan hacka på det där. Det känns nästan lite, tror han vid den åldern då att han, nu jävlar om han tjänar de här stålarna, då kommer han bli lycklig alltså. Jag menar, han får nästan uttryckas vara liksom ett fysiologiskt monument över vissa själsliga defekter eller så att säga. Ja, brister i utvecklingen kan man i alla fall säga utan att överdriva, det tror jag. Det verkar lite åt det hållet, faktiskt. Ja, och det är ju trevligt det här att vara på turné som kommer nu. Det måste jag säga att jag ser fram emot det här otroligt mycket. Och bränslepriserna nära och knäcka taxibolag. Då kommer jag att tänka på något roligt faktiskt som jag såg i en chatt. Och det här med åkare och så vidare. Man säger då att det är någon vecka så där som det här klarar sig innan det spårar ur fullkomligt då. Och någon sa då upp från Norrland då att nu hade grabbarna jävlar och gubbarna var sura här, så nu tänkte de ta med fan lägga i friläget i nedförsbackarna så rulla istället så inte åt så mycket soppa alltså. Det är allvarligt nu när svenska förbannade alltså. Ja, så där, det är ju lite så där. Och ja, taxiförbundet är vi inte så glada naturligtvis. Så är det ju. Mm. Och ja, vad ska vi säga? Det här handlar ju mycket om att folk ska förstå att det här har aldrig varit någonting annat än en ren jävla teater. Det här med petrodollarn. Det är ju en ren teater. Det handlar ju om att täcka för konsekvenserna av att det enskilda eller allmänna betalningsmedlet är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Alltså täcka det politiskt trovärdigt. Och det är ju som vi har sagt många gånger att när man höjer någonting då från 4 kronor eller 5 kronor till 30 kronor och sen sänker man 2 kronor eller sånt där, då är det ju fortfarande en höjning. Alla upplever en lättnad då, men det är det ju inte, det är en höjning. Ett annat bra exempel jag fick, det var ju barnlogiken är alltså rakare på det viset då. När morsan skrek då, enligt någons morsa skrek då, att vrid ner den där jävla skiten liksom, och då var det AC/DC eller om det var Motorhead då. Och barnet i fråga vrider upp liksom, och då ordentligt också dessutom. Och vrid ner, skriker morsan så hon blir blå i ansiktet liksom, och då vrider man ner till den nivån man egentligen ville ha då, så där. Då tycker morsan hon har fått en sänkning. Och det är lite samma psykologiska fenomen då i det här. Och det är ju faktiskt lite tänkvärt här nu när det gäller de här priserna. För det är ingenting annat. Det är ingenting annat. Det är rena politiska styrmedel som har varit i farten här nu. Jaha, och Saab-aktien fortsätter och lyftaren har ökat 50% sedan årsskiftet. Vad är det egentligen som, och då säger man ju då att det är folk, eller människor och länder alltså vill köpa mera vapen. Ja, de vill slå ihjäl varandra mer alltså. Fantastiskt, vad bra. Mm. De här klyschorna liksom. Vill man ha fred så rusta för krig. Ja, det här med samförstånd, samarbete. Transparens och öppenhet är inte aktuellt alltså. Utan det är den snikna, snöda girigheten som ska råda. Det är viktigt det där alltså. Den filosofiska materialismen. Ja. Vad sägs om att det svenska folket är dömt att upptäcka att välstånd är offrat på den falska solidaritetens altare? Den humanitära stormakten. Ja då. Den humanitära stormaktens kyrka. Sanna mina ord. Det är fantastiskt. Det är svenskt. Det är svenskt alltså. Ja. Jaha. Vad ska man säga? Det är tacksamt för Saab då. Men de här enskilda intressena som bedriver då, ja, det militärindustriella komplexet.
det är ingen risk att den här girigheten tar överhanden, att de börjar göra en massa saker som ligger utanför vad de har lovat respektive. Eller är det så att det är faktiskt det enda de gör hela tiden och alltid har gjort? Vilket kan det vara? Jag är inte säker faktiskt. Nej. Jag är inte säker. Eller också är jag helt tvärsäker faktiskt. Ja, det sitter i vägarna på sina håll, ska man kunna säga. Som sagt, en höjning från 5 kronor till 30 kronor följt av en sänkning på 2 kronor är lika fullt en höjning på 23 kronor. Och det kan vi säga så här, det är ett grundläggande steg i det här. För jag fick lite, eller jag fick någon anstötning där, att det var inte riktigt så där billigt i Danmark. Men det är ju liksom inte det här handlar om överhuvudtaget. Det är som de här prisexemplen, det är ju liksom inte prylen i det här. Och det kanske man ska tänka på nu här, att mycket av det som sägs och förmedlas är ju faktiskt med ett opinionsbildningssyfte, och det gäller ju åt båda håll då naturligtvis. Och nej, det var inte 3,48 eller det var inte sådär, det liksom spelar ingen roll. Det är ju så att säga metodiken i det här som ska mätas. Det är signalvärden och vad är syftet och så vidare. Ja, men det här förstår ni ju faktiskt ganska bra nu. Och Riksrevisionen, den där fantastiska. De har väl aldrig löst något av betydelse mer än att alltid ha använt som ett politiskt verktyg för enskilda vinstmaximeringsintressens räkning. Så det är garanterat då. Och ja, de här advokaterna där som håller på med sin debitering, det är också sådana här gäng. Alltså, inte minst de här konkursadvokaterna visar sig nu att när lönegarantin är lite sådär, det där är konstigt alltså. Det verkar vara jävligt märkligt. Ja. Riksrevisionens granskning tyder på att utgifterna för missbruk av lönegarantin i konkurser uppgår till 100-150 miljoner kronor per år alltså. Och det är ju rätt så rejäla pengar i och för sig då. Men Riksrevisionen är ju plikttrogen på det viset och räknar alltid så att säga till kundernas fördel. Man kan uttrycka det så i alla fall. Och ja, vad ska man säga? Det finns ju en annan konkursförvaltare som uppenbarligen håller på med verksamhet som inte ligger inom ramen för vad allmänheten förväntar sig. Så är det ju. Och det kommer naturligtvis ut efter nu. Det ska man inte tveka på. Det finns ingen... Och jag tror inte den förre nationella säkerhetsrådgivaren Robert O'Brien helt bara stod och hade delirium när han liksom sa att det handlar inte så mycket om A$AP Brock i de här sammanhangen. Det handlade kanske om det svenska rättssystemet alltså. Det var ju det. Alltså han var, det var inte hans fäbless för rapmusik som gjorde att han kom till Sverige. Nej, det var ju inte det. Det är lite udda får man nog säga. Och det här är en naturligtvis inte ens delikat uppgift. Det är bara rörigt egentligen. Alltså, för det finns ju inte så mycket fast grund kvar i Sverige när man börjar dra i det här. Det är ju klent alltså. Riktigt, riktigt, riktigt klent till och med. Ja, ukrainarna vill inte åka till Sverige påstår man då. Men inte, ja, de vill inte åka hit till ett maffialand, säger man i Expressen. Och det är väl inte så mycket att säga egentligen alltså. Det är ju en statsmaffia det här. Det är ju liksom, det är Stockholmsbyråkratin, det är Stockholmsskolan, det är Stockholmssyndromet och så vidare i det här. Och, eller som polackerna säger då, den svenska syndafloden efter freden i Westfalen 1648. Det kan man ju tänka på nu faktiskt. Mm. Bra grej att ta med sig faktiskt. Jaha, och Boris Johnson, han vet hur man spelar för att vinna. Det är ju ingen snack. Och domstol väntar britter som rest till striderna i Ukraina. Och det här är Guardian som rapporterar då, och via Omni då här. Och ja, vad ska jag säga, Johnson säger att han inte tror sig ha sett en så tydlig skillnad mellan rätt och fel och gott och ont som kring Vladimir Putins invasion av Ukraina. Och hur man läser det är naturligtvis upp till en var att avgöra själv. Men som sagt, Boris vet hur man spelar för att vinna. Och ja,
sådär. Och, men att britter som på olika sätt vill hjälpa gör bäst i att stanna i Storbritannien. Vi har ju väldigt tydliga lagar i det här landet, säger Boris. Ja. Så är det. Det får man nog tänka på också. Och vi kommer till det här med WHO till exempel. Alltså det här man, ja vad ska man säga, anmodade alltså Kiev att förstöra de här patogenerna av någon anledning. Och enligt den västerländska versionen nu för att de inte skulle falla i händerna på ryssarna då, då. Och det här är väl i princip gamla kvarlever då från gamla Sovjetunionen. Och naturligtvis då så, varför skulle ryssarna, om de ändå håller på med sånt här alltid och så vidare, så där som väst säger då, varför skulle de behöva ha tag i dem där för? Det verkar ju jättekonstigt. De måste ju ha sånt i massor. Helt enkelt. Eller? Det där blir ju fel hur man än gör. Det där verkar jättekonstigt. Det har de inte tänkt till. Eller så står de där de står och har arslet bak i alla fall. Alltså. Jag vet inte vilket det är. Det är svårt att säga alltså. Och det där är naturligtvis ja, att patogenerna läcker ut eller av misstag släpps ut eller så där. Är det seriöst det här? Jag är inte säker på det faktiskt. Det verkar lite oseriöst nästan. Så där. Och WHO har ju faktiskt fingrarna i syltburken precis överallt. Det verkar ju jättetokigt det här alltihopa. Ja, kanske det måste reformeras. Kanske det är en del i det här. Vissa så att säga kärnpunkter. Hur är det egentligen med det där Taiwan? Jag vet inte. Konstigt. Ja. Det är som sagt fredag idag och det är fantastiskt. Och det här med bankreform har ju inte varit då Sverigedemokraternas grej någonsin. Och stängda gränser, det har aldrig heller varit Sverigedemokraternas grej då när det kommer mellan skål och vägg då. Om man ska välja mellan makten eller inte. Och utträde ur EU har ju inte heller varit riktigt aktuellt då vad det visade sig. Och nej till NATO, det var väl vad det var helt enkelt då. Det är så. När det kommer till kritan så. Ja. Ja, det är mycket speciellt. Det får man ju säga. Det får man ju säga. Jaha. Och Google har meddelat att alla Android-användare i Ukraina kommer att få luftangreppsvarningar via sina telefoner. Det verkar konstigt alltså. Jaha. Google uppger att man jobbar på ett varningssystem tillsammans med ukrainska regeringen och information man använder sig av baseras på de varningar som redan idag skickas ut till myndigheterna i landet. Enligt ingenjörschefen för Android, David Burke, så bygger systemet på Googles lösning för jordbävningsvarningar. Utrullning av systemet har redan påbörjats. Ja, men nu är det ju faktiskt så att de här Android-användarna, de ska inte ha telefon på i strid. Alltså det verkar ju helt åt helvete. Alltså det är så. Alltså det är som att leda in elden själv helt enkelt. För det går ju inte. Och de andra är det ju ingen som skjuter på, inte det konstigt, utom i medierna då förstås. Jag menar, de skjuter ju då på främst på ja, sjukhus med barn och blinda hundvalpar och det här vanliga tugget liksom. Ja, snyft och gråtvalsen. Och det är inte alls så att de här miliserna och de här gängen de, eller alltså bataljoner eller så, det är inte så att de gömmer sig i sån terräng, höll jag på att säga, men i sån miljö där det finns kvinnor och barn som opinionsbildningsmässigt är helt misslyckade att skjuta på. Ja, jo det. Ja, man vet ju inte. Man vet ju inte om det heller alltså. Man får lita på Expressen och Aftonbladet i de här sammanhangen helt enkelt. Och som sagt, det här med att eliminera biovapen från Sovjettiden, det är ju någonting som har skett för länge sedan. Varför har det tagit så lång tid? I det här. Om man håller på sedan 2005 här, med den här verksamheten, 17 år alltså. Vad är det inte klart för?
Och så visar att det, men det finns ju handling och dokumentation på att man har faktiskt håller på med utveckling av det här också. Det är ju konstigt. Ja, man har ju hållit koll på det här hur länge som helst. Alltså. Inte det märkligt? Mm. Kan det vara så att när Janukovic var lite korrumperad han också? Det kan nog vara det, va? Och man visste vad det här skulle ta vägen redan tidigt. Det skulle man kunna tänka sig att man kunde räkna ut faktiskt. Ja. Och sådana människor som Igor Strelkov där, han kunde räkna ut en hel del saker. Han kunde ju inte bara göra liksom kniptångsmanövrar eller kittelmanövrar. Alltså, han kunde han inte göra. Han kunde göra en hel del annat också. Ja. Vad gör han egentligen idag? En sån här solig onsdag. Eller fredag kanske. Eller någon annan dag. Vad han gjort? Vad tog han vägen? Varför? Det är lång tid, alltså många dagar. Kan han ha varit inblandad i någonting? Han verkar inte så populär på alla håll i alla fall. Men det vill man inte tala om. Man talar inte gärna om honom. Av någon anledning. Efter Majdan så var han ännu mindre populär än vad han var innan. Det är helt säkert. Mm. Men han verkar ju rätt händig med... Ja, halvhyfsad strateg och taktiker än där. Alltså det får man nog ge honom ändå. Alltså. Ja, han kan koordinera saker ordentligt. Men vet, han kanske hörs av igen. Skulle kunna vara så. Men han kan ju inte springa Rysslands ärenden nu. Det ser ingen bra ut. Det ser dåligt ut. Ja, ja. Som sagt, det är bistra tider på sina håll. Och ja, det här med den här konvojen som har stått och sen gick den upp i rök eller försvann eller desintegrerades eller vad säger man, den verkar väldigt sådär fluffig liksom på något vis. Märkligt hur det kan bli, jag vet inte. Konstigt, konstig grej. Alltså Klitschko, han är konstig grej han också. Undrar om det finns mycket riggade boxningsmatcher by the way, alltså. Men det är ingen som spelar på sånt. Nej. Ja, ja, men sådär alltså. Ja, Zelensky sägs vara en gangster nu på sina håll och det börjar naturligtvis svaja ordentligt och ja, alla förstår ju att den här typen av så att säga VMD-labb det finns på andra håll också då och det kan man väl nästan misstänka att då kommer ju någonting att hända i det här alltså och så är det nog, ja. Det kommer att hända någonting och vad det tar vägen då, det är ju ja, det är ju inte ens skrivet i stjärnorna, det är hugget i sten alltså, i runor dessutom skulle jag vilja påstå. Mm. Sådär, så det är lite speciellt alltså. Och de här, vad ska vi säga, legoknäckt-gängen alltså. Ja, det behövs ju en annan tjejen, för det är också så där att det här, det ska verkligen pacificeras Ukraina, det måste och det måste rensas ut på det viset och ju mindre lidande det kan bli desto bättre är det naturligtvis och det innebär ju då att människor som har idéer om att man skyddar sig bäst genom att gömma sig bland kvinnor och barn då när man är eftersökt av reguljär militär verksamhet. De kommer naturligtvis, eller som Vladimir Putin sa pietetsfullt när det gällde terroristerna i Syrien, att de kommer kvarstanna på platsen och sedermera avhöras då. Det blir nog lite så, va? Det får man nog acceptera här. Och den tjetjenska rollen är ju nog inte bara, vad ska man säga, förmedlingsmässig i den delen. Det kommer naturligtvis att bli en del sånt här och jag ser det som närmast obegripligt hur man kan vara så jävla naiv som man inte fattar det alltså. Och som sagt, jag har sett dem där förr då i olika sammanhang eller varit i kontakt med det då och det är ju liksom ett speciellt gäng alltså. Det får man nog fan säga alltså. Det är inget tvivel om det alltså. Och
Ja, Facebook går ju från klarhet till klarhet, och som sagt, det här med Jallarhornet, det är klart att man visste om det. Alltså, det är återigen där, finns det en planering? Om nu Ryssland har hållit koll på Ukraina sedan 2014 i den här delen, så är det förmodligen så att man har räknat ut det här, att det här är en del av någonting större och mer omfattande. Det får man väl nästan utgå ifrån att de har begripit då. Eller? Ja, och i och med det då, så ja, då har man väl så att säga vidtagit mått och steg ur en rad andra perspektiv som man naturligtvis inte meddelar på förhand. Som till exempel att man ja, gör en strategisk planläggning för hur man ska komma i besittning och kontroll över de här funktionerna. Och det är klart att det första man gör det, och det är inte hand om telekominfrastruktur, det måste man ju göra då, men det kanske man inte kan göra så öppet då. Det kanske blir svårt. Kanske var därför Brexit drog ut på tiden, kan man ju säga. Några satt naivt och hoppades på att det skulle kanske ordna sig. Där sket de en lök stor som en pumpa, skulle man kunna säga. Att Facebook tillåter hets mot allt ryskt nu då, det är ju någonting som skapar problem för USA faktiskt. Det får man ju, så att säga, man hetsar och sätter prispengar på huvuden på ryska oligarker och så vidare. Det är ju inte särskilt seriöst, och det blir ju ett nationellt säkerhetsproblem för USA med tiden alltså. Och det är ju någonting som man måste åtgärda då. Den risken kan man ju inte ta när det spetsar till sig sådär. Då kommer ju återigen de här undantagslagarna in i bilden. Och då kommer man så att säga att nationalisera Facebook i det här. Så är det med den saken. Och ja, det är ju som det är. Ja, som sagt, det här med WHO och det här att säga åt Ukraina och förstöra, det är ju liksom, ja, som sagt, det är ju fantastiskt alltså. Att det här går att diskutera fortfarande ens, att det inte bara liksom är slut. Men det säger ju en hel del om djup den här hjärntvätten eller mindkontrollen eller kognitiva formateringen eller mentala träningen eller vad helst man väljer att kalla det då. Hur djupt den verkligen går alltså. Och ja, det är fantastiskt att vi har det här folkbildningsprojektet i det här landet, det måste jag säga. Och som sagt, ni ser ju själva ungefär vilken bredd det här har haft då. Det är ju liksom, ja, vi känner ju i princip varann till namn nu i alla fall. Ja, så där alltså, det är ju rätt många som pysslar med rätt mycket annat, skulle man kunna säga i vart fall. Men det hjälper inte. Alltså, att beskriva verkligheten är en sak, att beskriva någonting annat är någonting annat. Det är bara så. Ja, vilseledarna har ljugit sig själva i foten, Olof Ehrenkrona i SvD, och jag vet inte riktigt om jag har sett någonting värre. Och man får, det börjar bli lite eljest för att inte säga rakt ut att det är oerhört pinsamt alltså. Och Ehrenkrona är ju en riktig jävla cirkusfigur alltså. Medan öppenheten i väst har stärkt den liberala demokratins försvar i EU, NATO och det transatlantiska samarbetet, så har Maskirovkan skapat en klyfta mellan den ryska statsledningen och folket. Han menar naturligtvis befolkningen, idioter, men inte ens det alltså. Okej. Men i en artikel för knappt ett år sedan introducerade Patrik Oksanen begreppet maskirovka för SvDs läsekrets, som tydligen har en bildningsnivå som fiskmåsar då, för de inte kunde mer än så alltså. Maskirovka handlar om vilseledning och var ett nyckelbegrepp i Sovjetunionens militärdoktrin. Genom att ljuga hämningslöst även om saker som är lätta att kontrollera bygger man upp mentala potemkinkulisser för att dölja sina aggressiva avsikter och underbygga vanföreställningar om motståndaren och dennes uppsåt. Titta inte på vad Ryssland säger, utan titta på vad de faktiskt gör, var också ens kärva rekommendation alltså. Nu har kulisserna rasat, inte minst genom vad som skulle kunna beskrivas som ett amerikanskt H.C. Andersson, som en amerikansk H.C. Andersson doktrin att som pojken i sagan om säga att kejsaren är naken. I mer än ett års tid har amerikanerna med tilltagande transparens ställt
sin underrättelseinformation till allmänhetens förfogande och kontrasterat den mot den ryska ledningens uttalanden. Och det är alltså på allvar den här jävla tralljöken påstår att sådana som James Comey och Clapper och Brennan då, det är liksom det är moraliska föredömen kort sagt alltså. Mm. Alltså jag vet inte. Vad ont har den här jävla Ehrenkronan gjort alltså? Det man undrar ju, det där är ju inte så snällt alltså. Det måste vara rejäla hållhaka på den där alltså. Det går inte av för hackare att behöva skriva sån här skit alltså. Ja, det är, ja. När invasionen till slut också verkställdes kunde alla jämföra vad som verkligen skedde på marken mot en kaskad av uttalanden om motsatsen som hade kommit från den ryska statsledningen och den diplomatkår som för decennier framåt inte är disponibelt för seriösa samtal i väst. Jaha, nej, i väst slår Maskirovka nu tillbaka med full kraft. Ryssland framstår öppet som en skurkstat som Putin-regimen och hans anhang från Sankt Petersburg-tiden har skapat. När tv-bilderna på de ryska truppernas gränslösa brutalitet kablas ut över en civiliserad värld vill ingen längre ha något att göra med denna förhatliga regim. Man undrar ju stilla här hur, bara liksom som ren hypotes då, vi leker med tanken och tänker så här då istället, att om det nu skulle visa sig då, alltså det är en hypotes naturligtvis, alltså, att det skulle visa sig så här att det är faktiskt rätt i förhållande till verkligheten det som Ryssland och Donald Trump och Xi Jinping anför. Det är bäring på verkligheten 100% alltså. Så här. Vad tror den här jävla Ehrenkronan då egentligen? Hur ska vi se på honom då? Ska vi slita isär han med hästar eller ska vi låsa in han för evigt? Eller hur har han tänkt sig? Eller är det meningen att det här ska liksom väcka ett anslag av vilja till förlåtelse då kanske, och hans det här sättet och liksom den här aggressiva framtoningen, att det ska väcka någon form av känslor hos människor då, att jo, men det är ju ingen väg framåt då, och liksom så ryssarna kommer ju finnas kvar då, va? Eller menar han då att då ska vi, eftersom de är så in i helvete dumma då det här, och sen ska vi, nu måste vi in där och plundra, eller det har inte varit något sånt, utan det var liksom frihetens tid som började här på 90-talet, sen blev allting bra, det kom ingen korruption, och det var redan korrumperat för all del, det är inget snack liksom. Så det var nog in i helvete korrumperat ända från början det där, hela systemet. Alltså det, och liksom de som styrde det där var ju de samma som de styrde på andra sidan, så det var inte mycket mer med det, men hur tänker den här jävla Ehrenkronan? Finns den djupa staten överhuvudtaget i hans sinnevärld? Eller tror han då att det här är liksom... Ja, det är... kolla sådana här tecken också. Ja, jo, det är sådär. Han måste ju faktiskt ha en idé om vad han har tänkt så här. Eller är det här rent teater alltså? Har han hajat? Och säger så här, jag ställer upp alltså, jag tar på mig det där. Och sen kommer jag efteråt och säga så här, ja, vi måste vara tvungen. Vi måste göra så här för att liksom folk ska förstå att det här är ju helt galet alltså. Det är nonsens alltså. Det är sinnessjukt. Ja, det här, så det är mycket märkligt alltså. Ja. Det finns också tecken alltså på att vilseledningar motverkas i syfte och de facto har undergrävt de egna operationerna. Soldater och befäl på lägre nivåer verkar ha varit oförberedda på att övningarna skulle övergå i skarpt läge. Hur högt i kommandokedjan aningslösheten har funnits är svårt att säga, men helt klart är att den ryska militärledningen har misslyckats initialt. Till stor del beror detta på brister i förberedelser och samverkansförmåga. Alltså den militära analysdelen i det här är jag inte övertygad om att Ehrenkronan är bäst skickad på planeten att föra då. Alltså.
Detsamma gäller sanktionerna, trots att de det sedan länge sedan har stått klart att väst planerade massiva sanktioner, verkar förberedelserna ha stannat vid att flytta pengar utomlands. Interna dispositioner för att hantera situationen för de ryska medborgarna i vardagen och iscensätta motsanktioner tycks också ha saknats. Ja, det här vill ju jävlar till alltså, att det inte är planerat det som händer alltså, utan det sker bara av en slump, om man säger som så. Så är det ju. Det är ju det. Mycket märkligt. Och det kommer ju alltså en rad Kinas ageranden som kommer i samma mönster som det ryska till exempel. George Floyd kommer komma upp. Det kommer en mycket märklig överraskning i samband med det, som kommer att bli väldigt svår för västerländska medier att förklara i det här. Det är helt garanterat helt enkelt. Och ja, som sagt, någon hade en jävla spåkula en gång i tiden. Det är inte bara Palantir som gäller tydligen. Jo, det kanske är också. Jaha. Och ja, det är ju för sig naturligt att samhället inte har förberett för krig, utan bara informeras om att det pågår en specialoperation i grannskapet. Men det innebär också att uthålligheten försvagas och att resiliensen undergrävs. Allt eftersom kriget fortgår och Rysslands isolering börjar märkas, eroderas tilltron till regimen. I demonstranternas nya slagord "Ukraina är inte vår fiende" finns redan det underförstådda budskapet att den verkliga fienden finns på annat håll, i Kreml. Och ja, jag bara konstaterar, vi kan bara konstatera det, att det är för Ehrencronas vidkommande så vill det till då liksom, men det måste ju kunna verifieras från håll då, det är inte från honom själv alltså, det kan man ju säga. Så, men det här är ju alltså överhövan korkat alltså. Så är det också. Och ja, medan öppenheten i väst har stärkt den liberala demokratins försvarare i EU och NATO och det transatlantiska samarbetet, så har alltså Maskirovkan skapat en klyfta mellan ryska statsledningen och folket. En klyfta som till slut kommer att bli ett dödligt hot mot Putins diktatur alltså. Ja, kriget mot Ukraina kan inte i längden ens i Ryssland glömmas bakom eufemismer och framställas som ett patriotiskt försvar mot vålnader från det förflutna. Vilseledning fungerar inte när verkligheten visar upp de egna makthavarnas övergrepp mot ett oskyldigt grannfolk. Även om vi inte vet hur nesligt Putins nederlag till slut blir, har regimen redan sin plats i historiens förbrytargalleri. Vilseledarna har ljugit sig själva i foten. Ja. Det där med 180 grader alltså, det vill säga anklaga andra för det man gör själv. Hur fan är det egentligen? Ja. Vad är det här för något? För speciellt, det är det. Det kan alla konstatera. Det finns ingen diskussion ens. Det är något så in i helvete speciellt, rent ut sagt. Fantastiskt. Fantastiskt, skulle man kunna säga. Och som sagt, äntligen blir det billigare att tanka igen. Det ska firas alltså. Jag hade en undran där ett tag, men skitsamma, det är billigt igen i alla fall. Det har ju gått ner en spänn. Alltså, jag gick upp 99 först, men nu är det ju ner igen då. Så. Jaha, och det är ju lite sådär speciellt med de här medierna och deras roll, som alla förstår, när Ehrencrona faktiskt håller på som han gör nu. Och det säger ju lite av vad som har varit, att det där inte liksom går på patrull rakt av. Alltså det får man ju konstatera helt enkelt. Jaha, och det här med Ericsson då, muter och... Storägare kräver svar om vd-bonusar på 188 miljoner alltså. Ja. Swedbank Robur vill undra ju liksom den här fonden där alltså. Mm. Man måste ändå motivera varför Börje fick då, stod i brygga och fick 188 miljoner i bonus 2019 till 2021 alltså. Ja,
Man hamnar ju i brygga, sa han själv. Verkar inte det jävligt konstigt? Jag vet inte, men det, jag tycker det är konstigt. Alltså, jag vet inte vad han hade betalt för riktigt, men det... LKAB har hittat mer järnmalm. Det här med LKAB, det är en fantastisk grej. Grunden till det, hur bildas det här, alltså, Lossavaara, Kirunavaara gruvaktiebolag? Hur gick det där till? Alltså? Hur köpte man det här? Alltså? Och vilka var det egentligen? Hur gick det med de här malmleveranserna till Tyskland egentligen? Malmkvoterna där, hur sköttes det där? Och det här naturaleveranskommittén där. Vem var, liksom, vem hade inflytat det där? Hade de inflytat i något med gruvorna också? Western by the way, alltså. Kanske de hade. Hur var det med den där järnmalmen? Ja, det är mycket märkligt, alltså. Det är mycket märkligt. Jaha. Och som sagt, den här mystiska karavanen i Ukraina där försvann den, alltså. Jävligt otroligt bra, alltså. Vilka maskeringsmän, alltså. Ja. Ryssland har gett ukrainska reparatörer tillträde till Tjernobyl då för att laga elförsörjning, kraftförsörjningen där, som tydligen har trillat ihop av någon anledning. Det är ryssarna själva som har förstört det. Och sen så ger man Ukraina tillåtelse att reparera det. Jaha. Men det är klart att det är bra då. I så fall. Jaha. Jag vet inte om man ska skratta eller gråta åt det här, men efter ryska anklagelser om biovapen, FN i krismöte idag klockan 16 alltså, och det är väl om 40 minuter då ungefär när det här spelas in. Ja, vad kan det bli av det här då? Tror. Tänk om de har planerat ihop de här på bilden, ni vet. Ja, vi får väl se hur det är med den saken. Som sagt, vad är Strelkov? Var är han någonstans? Och de reguljära ukrainska förbanden och miliserna är kringrända. Det är också konstigt. Det har liksom dragits dit hän allting. Det verkar kunna bli en partyfredag sent på kvällen. En lördagssändning alltså. Ja, det kan man väl säga. Det är som det är, alltså. En gång rysk hjälte. Ja, var han i alla fall, Strelkov. Vi får se om han visar sig igen. Och Ryssland har bombat labb med experimentell kärnreaktor naturligtvis. Jaha. Och får man då höra i snaskiga inlägg då. Frågan är om sådana här snaskiga inlägg och ger en krona och sådär verkligen, är det värt något längre? Är det någon som tror på det där? Eller blir det tvärtom med den effekten nu redan? Är det inte det där, klingar inte det där lite skevt i öronen på folk, alltså? Sprucket. Jag vet inte riktigt, men jag vet att det kommer att göra det i alla fall, så det är ingen fara. Förenade Arabemiraten vill öka produktionen, som sagt, och oljan rasar i det där. Och hur mycket har det rasat och hur mycket sänktes priset och procentuell förändring och det här? Är det någonting att ta fasta på kanske för att se att det kanske inte det är som man trodde eller så? Är det ett pedagogiskt grepp till? Ja, vi får ju hålla på, alltså. Det är som det är bara. Ja, och som sagt, utländska tillgångar kan tas över av Ryssland, alltså. Inte Ericsson, alltså. Det är inte därför de har beställt så mycket heller, och det har man avtal på det, så det är så är det, det är inte så det är planerat, alltså, att det skulle bli så här. Och samröret för Ericssons vidkommande med IS då, det är ingenting som man betraktar som samröre med terrorism från amerikansk sida. Så de kommer inte att ta och Kina har ju som sagt sin
Huawei-process där också. Där hänger ju resten av jorden på. Ja, Sverige vinner. Ja. Det är snudd man anar att de kommer lägga sig lite nästan. Ja, kanske det kanske. Vem vet jag. Mm. Och då tar de väl Ericsson i alla fall då. Eller? Det tror jag i så fall. Ja, ja, hur som helst. Som sagt, det är ju lite speciellt med medieklimatet här. Och nu är censuren igång också. På vissa håll i landet kan man inte komma åt Sputnik och RT längre. Så. Och vissa då internetleverantörer speciellt. Man kan se vilka de är faktiskt. Det är också speciellt. Jaha, och Ryssland uppfyller alla sina skyldigheter och leverera energiresurser till Europa och andra regioner i världen, sa president Vladimir Putin vid ett möte med regeringsmedlemmar på torsdag. När det gäller länder som tar ovänliga steg mot vårt land och ekonomi är vi väl medvetna om att de uppmanar sina medborgare till att dra åt svångremmen, klä sig varmare och i allmänhet peka på de sanktioner som de utför som det är det inför mot oss som orsaken till försämringen av deras situation, sa den ryska ledaren. Det hela ser väldigt konstigt ut, speciellt eftersom vi uppfyller alla våra energiförsörjningsförpliktelser, betonade Putin. Presidenten uppmärksammade det faktum att Ukrainas gastransportsystem är fullastat under de ryska kontrakten för gasleveranser till Europa. Ukrainas gastransportsystem är 100% laddat under våra kontrakt. Det är förvånande, men det är ett faktum. Vi gör allt detta, sa han. Och det verkar ju precis som att det ljugs lite här och var. Jag tror till exempel att de här flygplanen på Arlanda som tankar, de får väl den där soppan någonstans ifrån, har jag hört. Ja, är det inte så att den kommer in liksom någonstans? I någon hamn någonstans. Så inte i Stockholms hamn. Någon annan. Är det så? Var kan den komma ifrån den här oljan? Eller flygfotogenen? Jag vet inte. Märkligt som fan i alla fall. Det måste jag ju säga. Ja. För det kan inte vara så att den kommer från Ryssland. Eller det kan det inte vara. Då skulle ju någon fan ha sagt något. Alltså. Ja. Det är ju så. Ja, och Ryssland ljuger vidare då när den fria demokratiska världen ställer dem mot väggen. Och Förenta Nationerna 10 mars då, ja, vad ska man säga, Dmitrij Poljanski har uppmärksammat världssamfundet på faktiska bilder som påstås visa patienter från ett sjukhus i Mariupol. Händelsen inträffade vid torsdagens möte i FNs säkerhetsråd, även om sessionens officiella ämne var Syriens kemikaliedossier börjar de västerländska delegationerna att kritisera Rysslands speciella operation i Ukraina. I synnerhet vad de sa var en insats mot ett förlossningssjukhus i Mariupol. Människor i Mariupol som fortfarande hålls som mänsklig sköld av Azov-avdelningens militanter har undersökt fotografierna som har dykt upp på internet för att identifiera den kvinnliga modellen som utger sig för att vara tre olika gravida kvinnor. På dessa fotografier visas hon i olika förklädnader och annorlunda smink, sa Poljanski. Den här kvinnans namn är Mariana Podurska och kan lätt kännas igen i andra ögonblicksbilder författade av samma fotograf, alltså Jevgeni Maloletka, som är okänd för liksom är ökänd för att sälja falska bilder här, ja, och så vidare. Det är, ja, kända faktum helt enkelt nu. Jaha, vad ska man säga? Det är väl fantastiskt helt enkelt. Och ja, fantastiskt är väl egentligen en bra sammanfattning på det här alltså. Och det här med, tänk på Colin Powell till exempel, det här man sitter där med antrax i den här glascylindern inne i kongress och senat. Men det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Det får man nog fan säga alltså.
udda helt enkelt. Och ja, det här är ju någonting som är otroligt stort och det är komplext och det är mycket sammansatt alltså. Men det gäller att hålla blicken lyftad och inte stirra sig blind på detaljerna i den delen då. Och jag tror någonstans att det kommer att bli väldigt mycket lättare för människor att börja göra det när de väl har förstått att de faktiskt står där de står nu. Av en anledning alltså. Och det är inget bra att stå där sen. De har en viss självbevarelsedrift helt enkelt. Jaha. Och Elon Musk, han är på med det här med kärnkraften helt enkelt. Det här med strålningen och radioaktiviteten. Hur är det egentligen? Hur farligt är det och varför? Och så vidare. Det är många som lever i en föreställning om att det här är någonting annat än vad det faktiskt är. Och det kommer att komma fram. Var så säkra helt enkelt. Medierna har ett tungt ansvar för den totalitära coronapolitiken. Ja, det kan man väl säga utan att överdriva. Vad har lögner för prislapp? Är det för att vi misstar lögner för sanning? För det farliga är att människor hör för många lögner. Då får de svårt att förstå vad som faktiskt är sanningen. Men man återstår då. Annat än att överge hoppet om sanning och istället nöja sig med berättelsen. Och som sagt, det blir alltid att peka syndabockar och det här. Och ingenting annat. Det är vad man ägnar sig åt helt enkelt. Man orkar inte sätta sig in och man orkar inte förstå helt enkelt. Och det är ju lite grann det här att den som kontrollerar nuet kontrollerar det förflutna och det som kontrollerar det förflutna kontrollerar framtiden så att säga. Vinnaren författar historien helt enkelt. Och det känner ni ju till sen länge. Och ja, de här med idéerna med att låta människor så att säga hetsa mot Ryssland. Det är ju så att säga en klockren miss som man förstår att de förstår. Så. Och där befinner vi oss nu helt enkelt. Det är inte så mycket att säga. Så. Ja. Sidney Powell har klivit fram ur mörkret igen. Och nu tar Dominion och lägger ner stämningstalan mot henne. Och ja, vad ska vi säga? Så blev det. Och nu börjar den delen också. Nu börjar det här med valet. Valfusket. Det trappas upp. Det kommer att bli ett jävla åkande. Eller åka av nu. Det är bara det. Så. Och många är ju naturligtvis spända inför det här. Och det är rimligt att vara. Tycker jag. Många tycker nog att det är lite spännande, liksom lite sådär, lite roligt nästan det här. Och det kan man ju inte sticka under stol med. Det är ju trevligt att det ska gå till det bättre för första gången i våra liv. Det är ju ändå lite speciellt, faktiskt. Och vi har väl en framtid att se fram emot som är milt uttryckt annorlunda än vad vi hade en aning om vad som skulle komma då, bara för ett antal år sedan. Så. Det här är mycket, mycket större än vad vi kunde föreställa oss. Och ändå så blir det lite av en ödesironi när EU samlas liksom med statsöverhuvudena för ett möte då i Versailles. Versailles har funnits på tapeten förr, om vi säger som så. Man kan ju säga att det är lite av kretsarnas slutning då. Och i det här fallet så handlar det naturligtvis om kretsarnas kortslutning. För nu är det slut med det här systemet. Det kommer aldrig leva vidare. Det finns ingen chans. Det är bara så nu. Och vi har slagit sönder bojorna i det här. Och nu kommer en spelväxling som heter duga alltså. Nu kommer de här krafterna som motverkar den djupa staten att bli synliga i en långt större utsträckning.
Och som sagt, man ska vara försiktig med vad man önskar sig när man springer den djupa statens ärenden i det här. Det är alldeles säkert alltså. Det var inte det enda som påbörjades när man började övervaka de här labben 2014, utan det var långt, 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 långt tidigare som det här var någonting annat. Ja, Danmark ber om ursäkt för stulet barn på Grönland såklart. Alltså, det är ju, det ligger ju i tiden nu allt sånt här, och det kommer bara att välla på helt enkelt, och det kommer inte ha någon ände. Det är allt som har varit i princip bygger på samma trevliga principer. Men hur som helst så vill jag ändå att ni ska ha en trevlig helg. Jag tycker det här är jätteroligt faktiskt. Men det är fantastiskt att få göra det här med er. Det måste jag säga. Och det här blir fantastiskt bra också. Dessutom. Det är helt jävla säkert. Med det så vill jag önska er en trevlig helg. Och så hörs vi, om det inte blir jätterörigt då i helgen. Så annars hörs vi alltså på måndag då. Och ja, vi är på turné helt enkelt, jag och Conny nu här. Och han är inte riktigt här än, men han är på gång på ingång. Alltså. Så. Som sagt, trevlig helg på er, så hörs vi senast på måndag.